Kom till livet, tyverna, september 84, splittar naken. Utan magen skräk som Pavarotti, våt och blodig. Födseln är som gränsposten mellan starten och slutten. Och i mitten skapas livet, spol tillbaka. Pröva finna ut hur vi startat. Tegna kartor upp på väggen. Kissa sakta, sikkert upp översikten för att se hva rättning vi ska. Spol tillbaka, spol tillbaka. Fixert på en spinnvillsättning i en bekymringsmälling. Framkallte min indre älling. Min farmor hatet sägging. Och Jan Eggum, hon var min yndlingsläkning.